Hej! I denna videon så vill jag visa er någonting som kallas för konstruktor. När vi lär oss programmering så lär vi oss just nu grunderna. Men allt eftersom vi blir bättre och behöver göra mer avancerade saker så måste vi anpassa vår kod efter det. Och vi måste hitta sätt som spara kod och görs koden tydligare. Och konstruktor är en sådan funktion. Yes, så låt oss titta på vad en konstruktor är för någonting. På v3schools.com, Java konstruktor, så säger de att en konstruktor i Java är en speciell funktion, metod, som används för att initiera objekt. Och konstruktorn, den kallas varje gång man försöker skapa ett nytt objekt ifrån en klass. Och ofta så använder man den här funktionen för att sätta startvärdena för de nya objekten. Och om vi tittar här nere på exemplet så kan vi se att, om vi tittar lite på koden här, det händer ju mycket. Så har vi en klass som heter main med en variabel som heter x. Och när man skapar ett nytt objekt, då kommer x att automatiskt sättas till 5. För att konstruktorfunktionen sätter x till 5. Så detta är en konstruktorfunktion. En konstruktorfunktion kallas automatiskt när man skapar nya objekt. För att konstruktorfunktionen är speciell. Och konstruktorfunktioner heter samma sak som klassen de lever inuti. Så i detta fallet så ser vi här att vi har en klass som heter main. Och vi har en funktion, det ser vi ju här på de här två parenteserna, som heter main. Och eftersom funktionen som finns inuti, den finns inuti klassen, det ser vi här. Eftersom den också heter main så blir det en konstruktorfunktion. Och om vi tittar på ett exempel då här i klass och objekt så kan vi se att tidigare så skapade vi bilarna på det här sättet ifrån klassen bil. Men om vi vill göra koden mer kompakt och lättare att ha att göra med, så är inte detta ett hållbart sätt, för detta här blir väldigt mycket repetition. Så låt oss introducera en konstruktor. Så en konstruktor heter likadant som klassen som den befinner sig i och är en funktion. Så vi säger public void bil. Och en sak till som är bra att veta är att konstruktorer ska markeras som void. Och vi kan se att vi har tre stycken variabler. Och de här tre variablerna, de vill vi sätta. Vi vill tvinga användaren att varje gång användaren skapar en ny bil så måste man ge den här bilen värdena som faktiskt definierar bilen. Och sättet vi gör detta, det är att vi säger string märke, komma int hastighet, komma string färg. Och om ni ser här så har jag skapat nya variabler som inparametrar till konstruktorn. Och de nya variablerna har jag gett samma namn, fast jag skiljer det lite på genom att göra det med stor bokstav. Eftersom annars hade namnen kolliderat med varandra. Därefter så säger jag att märke, och detta är märket för själva objektet, ska bli det värdet som vi skickar in. Och sedan gör jag det samma sak för de andra. Så jag säger hastighet är lika med hastighet. Och färg är lika med färg. Och jag skiljer just nu på detta med
att jag använder stora bokstäver i konstruktorn, men jag sätter värdena som jag skickar in till värdena för själva objektet här. Och nu, om jag går tillbaka till mitt exempel och sparar och försöker köra, så trodde jag att jag skulle få något problem, men det fick jag inte. Just det. Nu. Nu skulle jag kunna markera de här värdena som någonting som kallas för private istället. Och public och private är någonting som man kallar för synlighet. Och man vill inte att variabler ska vara synliga hela tiden. För då kan koden komma åt dem på det här sättet och ändra dem lite hur man vill. Och i det här fallet så är det då, kan det vara smart att göra dem till private. Men nu gick jag igenom något nytt som jag egentligen inte ville. Så vi skippar private och klipper bort det. Och då har vi public string, public hastighet där. Så, whatever. Efter vi har skapat konstruktorn kan vi nu göra samma sak som vi gjorde på 1, 2, 3, 4 rader kod, kan vi göra på en rad kod i konstruktorns huvud. Och nu om jag trycker på parentes så kan jag se att här finns det inga parametrar. Det ska inte vara void såklart. Förlåt. Nu får jag ett felmeddelande. Och det här felmeddelandet säger att jag måste ge den nya bilen dess värden. Och om jag suddar ut här och skriver den första parentesen så kan jag se att det första värdet som jag måste ge en bil är dess märke. Alltså BMW. Och hastigheten var ju 120. Och färgen var ju röd. Och nu kan vi se att det som jag tidigare gjorde på 1, 2, 3, 4 rader kod gör jag på en rad kod istället. Det är inte riktigt sant eftersom jag faktiskt inte tilldelat bilen är igång värdet till konstruktorn. Och det vill jag faktiskt göra också. Så jag lägger till den här och sen säger jag bilen är igång. Sen så separerar den med komma och sen säger jag bilen är igång. Och detta är ju en boolean. Och nu om jag går över hit så ser jag att här måste jag säga, och då ska ju det här vara false. Och nu kan jag ta bort de här värdena och nu så kan jag göra detta för bil 2 också. Och då var det ju Volvo 90 blå och den här bilen var igång. Och då är det dags för bil 3. Så jag kopierar bil 2, ändrar namn till bil 3, ger denna Ferrari, hastighet och färg. Och nu måste jag också, så den här bilen ska inte vara igång. Och sen så kan vi köra funktionen. Men vi kan se en sak här nu, att koden på grund av konstruktorn har blivit mer kompakt. Och det gör det lättare att läsa och se vad som händer. Och det blir också smidigare att skapa nya objekt. Tack så mycket för den här lektionen om konstruktorer. Hej då!